Hej Lena, välkommen till Onsdagskväll. Tack så mycket. Står det till idag? Bra. Ja. Det här med att vara med i radio, är det någonting som du gör ofta och medverkar i program och sånt där? Ja, sådär. Det händer emellanåt. Nervös? Ja, jag är inte sådär glad för det faktiskt. Hur är det med tv då? Ja, det är lika illa där. Jag är inte så glad för det heller. Men man är så illa tungen ibland. Mm. Att du är sångerska i dansbandet Visek från Osby känner säkert de flesta till. Men hur startade din sångkarriär? Ja, min sångkarriär startade när jag väl, när jag var ett par, tre år bara. Jag apade mig alltid. Så var jag med min pappa ute och sjöng. Han hade ju orkester då. Så mamma fick skjutsa dit mig så jag fick sjunga ett par låtar. Jag var väldigt envis. Skulle sjunga. Så jag var nog riktigt sån teaterapa när jag var liten. Kommer du ihåg vad det var för låta? Ja, det var lite Sven Ingvars låta. Så här, och ja, I natt jag drömde och lite sånt. Mm. Tog du sånglektion och sånt också då eller? Nej, jag tog en sånglektion en gång. Men jag tyckte det var trist. Man fick bara stå och andas. Ja, så du lärde dig själv? Och din pappa då? Ja, jag har nog lärt mig själv. Hur gammal var du då när du bestämde dig för att satsa på sång och musik? Det är ju ingenting som jag har liksom. Det är ju någonting som bara har varit med hela tiden från början. Det har känts så självklart på något sätt. Mm. Så det var ingenting jag bestämde mig för. Det var nog bestämt från början. Så du hade inga påtryckningar från din pappa då eftersom han var med i dansband och sånt? Nej. Det var nog jag som tryckte på honom. Mm. Hade du snackade lite här om Sven Ingvars att du sjöng dem. Hade du Sven Ingvars som förebild eller? Ja, jag tyckte ju de var bra. Jag kunde ju alla deras bitar då på den tiden. Men Donny Osmond var ju min stora idol. Vad jag kan komma ihåg som jag haft en stor idol så var det Donny Osmond. Mm. Tappade musik. Spelade du musik därifrån idag? Nej. Det gör du inte? Nej. Okej. Hur kom det sig då att det blev just du som efterträdde Kikki Danielsson som sångerska i V6? Ja, det ska du inte fråga mig. Jag vet faktiskt inte. Ja, det var så här, vi spelade med min farsa då på ett ställe där Visek skulle spela på kvällen. Så vi spelade på eftermiddagen. Så de kom redan på eftermiddagen så hörde de mig där då. Och det var väl i samma veva hon hade sagt upp sig. Så tyckte de väl att jag var bra då. Så fick jag börja. Fick du provsjunga sånt först? Eller De lurade mig till studion och sa att de ville göra en sån här demokassett med mig. De sa inte att Kikki skulle, eller att jag skulle vara med i Visek. De ville bara göra någon skiva med mig eller vad det var de lurade mig till. Mm.